Ni lyssnar på Bamsepodden, världens starkaste podd. Jag heter Kalle Lind och har läst Bamse med viss regelbundenhet sedan 1979 och 4 års ålder. Mitt emot mig sitter Jimmy Wallin, Bamse-författare, Bamse-fantast, i viss mån Bamse-kännare och till och med lite Bamse-tecknare. Det stämmer allting. Ja. Välkommen hit. Tack så mycket, trevligt att vara här. Hur ser din relation ut i Bamse? Den är långvarig och mycket varm. Mm. Bamse är någonting som alltid har funnits där. Jag är född 1980. Och jag, första minnet av Bamse är från någon av tv-sändningarna och de här klassiska färgfilmerna som Rune gjorde under 70-talet. De har ju loopats gång på gång inom SVT:s olika kanaler. Olof Thunberg som berättar. Och så. Helt underbart. Jag hörde honom live i Viken en gång när de invigde Bamserummet på biblioteket där. Så var han på plats och hade högläsning ur Bamse på skattjakt. Så då satt jag och ett stort gäng 4- och 5-åringar och lyssnade på detta. Så filmerna i första hand läste du tidningen som barn? Ja, det gjorde jag. Serietidningar läste jag från väldigt tidig ålder. Men jag vet att den första Bamse-tidningen jag läste var från 1984, tror jag bestämt. Kan vara 85 också. Jag stötte på Pelefant innan jag stötte på Bamse. Men tidningen gjorde stort intryck på mig, för det var ju sån skillnad från tv-serien där också. För där, det var ju Bamse vuxen. Där hade han barn. Och Teddy blev bortförd av konstig varelse och Brum. Han ritade av monster så att skal man kunde känna igen det. Och det tyckte jag var jättehäftigt. Serien är inte lika häftig idag när jag läser den med vuxna ögon, men den gjorde stort intryck på mig då. Hur länge har du sedan jobbat med figuren Bamse? Jag har skrivit Bamse i 11 år nu, och det är 10 år sedan de första serierna publicerades. Så 2012 då publicerades din första serie? Ja, det stämmer ju bra. Vad hette ditt första manus? Dansfeber hette det första jag skrev, men det var inte det första som publicerades. Nej. Nej. Jag tror det kom som nummer 2 eller någonting. Men det manuset var också vad jag trodde skulle vara mitt enda Bamse-manus. För jag fick en son för snart 19 år sedan. Och han älskade ju Bamse när han växte upp, precis som jag hade gjort. Så vi köpte ju alla Bamse-tidningar vi kom över. Vi finkammade alla möjliga loppisar i Malmö för att hitta så många Bamse-tidningar som möjligt. Och vi hade jättemysigt. Det är några stora barnloppis i Malmö Folkets Park som ligger alldeles bredvid där vi bor. Så där gick vi varje gång och köpte så mycket Bamse-tidningar vi bara kunde. Och sen satt vi oss någonstans och hade med oss fika och läste Bamse i timtal. Sen var ju problemet att till slut så kunde vi båda alla Bamse-tidningar utantill. Och då bad han mig hitta på en egen historia. Och då märkte jag att det här kan ju jag. Jag känner ju de här figurerna. Det här är ju personer jag har växt upp med. För mig är de ju nästan som kött och blod. Det är mina gamla lekkamrater som jag får träffa igen och umgås med. Och då pitchade jag in en idé till redaktionen. För jag tänkte att det skulle vara så kul att skriva en Bamse-serie. Så fick jag värdefull respons så att jag skrev en bättre serie än vad jag hade gjort annars. Jag är fortfarande väldigt stolt över den. Den är en av de roligaste serier jag har skrivit, tycker jag själv. Men det var inte den som var Dansfeber? Jo, det är Dansfeber, det var den första, det är den jag pratar om. Den andra, den baserades på Frödingsberga troll. Ja, det lider alltid mot kvälls nu. Precis. Och det blir allt mörk, svart natt snart. Än borde allt dra till fjälls nu, men här i dalen är det allt bra rart. Den känner vi båda genom Cornelis Vreeswijks insjungning i Sörjö. Jag tror att det var där jag stötte på den första gången. Mm. Och sen dess har du varit en regelbunden leverantör av Bamse-manuskript. Ja, det blev ju så. Redan dagen efter att jag hade lämnat mitt första Bamse-manus så fick jag idén för ett till. Och sen kom ett till och sen har det fortsatt så. Så att jag har varit stadig leverantör av Bamse-äventyr sedan dess. Jag vet ju att du också är tecknare och att du kanske främst är illustratör. Ja, jag tror att det är så de flesta känner mig. Men Bamse har du inte ritat i så hög utsträckning? Jag har ritat lite grann. Förra gången det var jubileum för Bamse. Så, och då inte för tidningen utan för seriefiguren. När Bamse fyllde 50 för 6 år sedan. Mm, 2016. Precis. Då gjorde jag en hyllningsserie. Där, som handlade om hur Rune Andreasson hittade på Bamse. Och det var en hyllningsserie även till Rune. Så att det dök upp massa figurer som aldrig har visats i modern ålder, som ingen annan Rune har tecknat tidigare. Som Nalle ritar och berättar, höll i spakarna och så dök det upp lite olika skogsmöss och ugglor från tidigare serier som hjälpte honom att förklara det hela.
Ja, men ska vi börja med att utforska Bamses persongalleri? Alltså, vi har ju nämnt en massa figurer här tidigare, men vi har kanske inte nämnt deras historia, hur de kom in i serien och vad de fyller för funktion. Ska vi börja med vilka som är med från allra första början? Ja, där har, vi får ju börja med den klassiska trion, tycker jag. Bamse, Lille Skutt och Skalman, som alla har stora styrkor och svagheter. Och tillsammans blir det en ganska perfekt trio för att ge sig ut på olika äventyr. Och de, deras rötter kan man ju spåra, alltså, om man tittar bara specifikt på Rune Andreassons verk. Det är inte svårt att hitta rötterna. Nej, alltså, han gör ju då serien Teddy. Mm. Världens andra starkaste björn. Ja, precis. Det kan ju diskuteras vem som är starkast. Poängen var ju då att Teddy alltid var stark. Ja, vilket gör det väldigt svårt att berätta historier. Det är därför Stålmannen fick sin kryptonit. Och Teddy gör Rune Andreasson främst för en tidning som heter Tuff och Tuss och som var en ganska ambitiös barnserietidning som gavs ut på 50-talet. Det finns ju väldigt stor, viktiga namn som är inblandade i den tidningen. Vi har ju Gösta Knutsson, vi har ju Astrid Lindgren och flera andra. Just det, Gösta Knutsson, mest känd som Pelle Svanslös skapare. Ja, mannen skapar som förde frågesporten till Sverige. Ja, just det. Men han skapar också barnboksfiguren Nalle Lufs. Apropå... Inte riktigt lika känd, men nej, som också fanns som serietidning. Ja, men också apropå björna. Och Astrid Lindgren, ja, hon tarvar kanske ingen vidare presentation, men det var väl till Tuff och Tuss som hon och Ingrid van Nyman gjorde de här Pippi-serierna specifikt. Ja, som jag minns det. Det kan också vara Klumpedumpe, som var en liknande tidning med samma upplägg. Nu har jag inte gjort det färskt i minnet, så jag vågar inte svära på det. Men som sagt, en ambitiös tidning för barn under det 50-tal då serietidningen har blivit lite sådär föremål för debatt. Ja, det hade ju inte dåligt rykte. Det är lite som många ser på datorspelande idag. Så för att kontra det eller för att bemöta det, för det var ju fortfarande som en stor kommersiell produkt, så var det något av de stora förlagen, kanske Åhlén och Åkerlund, som tog fram den här tidningen Tuff och Tuss. Och där, då måste ju Rune Andreasson redan varit så etablerad att han... Ja. Ja, han hade gjort en rad andra serier innan där. Han gjorde ju Brums äventyr bland djuren och Åstan Karl i Slottsskogen som gick i Göteborgs-Posten. Så och han flera har, andra. Ja, precis. Men skulle man kunna säga att Teddy är hans genombrottsserie? Jag tror det är hans stora kommersiella genombrott i alla fall, kan vi räkna det som. För Teddy fick ju ett eget häfte så småningom också. Det var ju den första som gavs ut regelbundet i egna publikationer. Och som sagt, Teddy är ju i likhet med Bamse världens starkaste björn. Han är det dygnet runt. Ja, och han har också två kompisar. Ja, och vad heter då de? De heter Lasse Skutt och Hasse Skalman. Och där känner jag igen saker. Och Hasse Skalman påminner ju väldigt mycket om vår Skalman. Ja, han ser lite annorlunda ut i kroppsformen. Framförallt i ansiktet så har han en röd fluga. Men han är också uppfinnare. Ja, visst har han också väldigt mycket i sitt skal. Ja, det har han. Han fiskar fram saker där hela tiden. Men det är en bra figur. Men är han i likhet med vår Skalman också allvetande? Jag skulle säga att han är den som är mest lik sig. Det är bara, egentligen bara flugan som skippades. Jag minns honom som allvetande. Ja, och saktmodig på samma sätt som Skalman. Ogillar att skynda. Han är ju självpadda. Jag tror inte att mat- och sovklockan fanns med. Nej. Däremot det kan, har jag det sett, det dyker upp en mat- och sovklocka i en gammal Hacke Hackspett-film. Ja. Så det kan mycket väl vara därifrån som Rune fick sin inspiration. För man kan spåra mycket av hans inspiration till gamla animerade kortfilmer. Det kan vi prata mer om, men vi kan fortsätta prata om Lasse Skutt, som ju också är som en snabb kanin i likhet med vår Lille Skutt, men en betydligt raskare och kavatare figur. Ja, det är han. Han saknar ju... Han har ju ingen rädsla. Nej. Vilket ju Lille Skutt har begåvats med. För att, återigen, att man behöver en svaghet för att det ska vara intressanta historier. Han påminner kanske egentligen mer om Rekord-Ronny. Ja, både till utseende och personlighet. Det är sant. Lille Skutts odrägliga kusin. Ja, som förekommer i en handfull episoder från 70-talet. Jag har nyligen skrivit två serier där han är med och han är lika hemsk fortfarande. Han är lite skrävlig. Lite?
Ja, nej, jag tror att han skulle få världsrekord i det också. Men han har väl också lite fog för det. Alltså, det är väl också så att han är väldigt snabb. Han är ju bra på det han gör. Det kan ju ingen ta ifrån honom. Nej, och det gör ju det hela ännu mer irriterande, ja, när någon sen skryter. För det är otroligt irriterande när begåvade människor blir skrytsamma. Det är inte skärmigt överhuvudtaget. Nej, det tror jag vi överlag är ganska överens om. Men så den här lilla trojkan finns det en förlag av redan i serien Teddy, som han alltså gör sen under en längre period på 50-talet. Ja, det släpptes som julalbum och det släpptes som häften, som jag sa tidigare. Och Teddy gick som följetong i Tuff och Tuss under ett antal år. Och sen läggs den tidningen ner och ja, sen händer det väl lite andra saker där mellan. Rune hittar ju inte minst fram till kameran och animationstekniken. Mm, för det var ju animatör han ville bli från början. Han drömde ju om att bli Sveriges Walt Disney. Ja, vilket han väl kanske i någon mån kan sägas ha blivit. Ja, det tycker jag väl man får säga. Han har ju byggt upp en industri som fortfarande lever vidare. Ja, och Bamses värld i Kolmården får vi säga att var så nära Disneyland vi kommer. Ja, man kan köpa merch. Mm. Men det kan man om man känner för det. Ja. Nu är inte det meningen att vi ska sitta här och sälja bamsekepsar eller vad det nu är. Nej, det var du som gjorde det. Jag kunde inte låta bli. Mig något. Men 66 i alla fall så börjar Bamse både som serie och som lång eller kortfilm, svartvita kortfilmer. Och då är det som sagt, om vi är tillbaka till persongalleriet, så har vi de här tre, den starke, den snabbe och den kloke, men som har då också sina tydliga svagheter. Bamse behöver det underhållningen. Lille Skutt är rädd och Skalman somnar när man minst anar det och när det minst behövs. Mm, och de är ganska färdiga. Deras personligheter har inte utvecklats så mycket sedan dess. Bamse, Skutt och Skalman, de är i princip samma personer nu som då. Visst, det har vässats till lite grann och sånt här, men man känner ju igen dem. Sen fanns ju gamla farmor där uppe på Höga berget som lagade den märkliga underhållningen. Och katten Jansson och husmusen. Ja, och vad fyller de för funktion? Jag tror att jag skulle nog mest kalla dem för, du vet, som i Disney-filmer som det blev under 90-talet, framförallt efter Lilla Sjöjungfrun som hade både den här fisken och måsen och krabban, liksom, att det skulle vara massa roliga djur. Sebastian sidekids. Och Måsat och precis. Blunder. Mm. Kan så heter fisken i alla fall. Ja, och sen så kommer Lejonkungen med Timon och Pumba. Ja, och sen i alla filmer därefter, eller många av dem i alla fall, så dök det upp roliga djursidekicks. I Pocahontas är den här lilla mopsen, i Mulan är den här draken som dubbades av Pappa Di på svenska. Du menar att katten Jansson och husmusen fyller den funktionen? Alltså, ja, de fyller Pappa Dis funktion. Har inte så mycket med handlingen att göra, men som tittare eller som publik blir man glad när de dyker upp och de är som komiska bifigurer. Ja, som har en egen story som ligger parallellt med grundhandlingarna och ibland möts deras vägar. De är mindre viktiga, men de är mindre viktiga för handlingen, men de är liksom nödvändiga för en sorts stämning och en känsla. De är roliga och de är gulliga. Mm. Och farmor, hon representerar väl trygghet. Hon är väl liksom det varje gång Bams och hans vänner gör sig ut på äventyr som de ska ha att längta hem till. Hon är Muminmamman. Ja. Hon är tryggheten, hon som alltid finns där, den varma famnen som tar emot den och som står och steker pannkakor. Pannkakor och köttbullar, och förutom då dunderhåningen, som ju också är sådär liksom tydliga trygghetssymboler. Farmorssymboler. Ja, men det finns ju väldigt mycket hos Astrid Lindgren. Även Pippi Långstrump gör pannkakor och köttbullar. Som barn var jag besviken över att min farmor inte lagade dunderhonung åt mig. Mm. Jag tjatade på henne att göra det när jag var i 4-5 års åldern. Sen köpte hon honung och så tyckte jag inte alls att det var så gott i verkligheten. Hur katten Jansson fick sitt namn? Ja, det är ju jätteintressant faktiskt. För han är ju faktiskt namngiven efter en existerande människa. Ja. Rolf Jansson. Precis. Som var förläggare och redaktör. En av personerna som tog serietidningarna och lyfte dem ett par steg. Han var med och startade Fantomen bland annat och nyss nämnda Tuff och Tuss. Och sen tror jag också att han var på förlaget Bra böcker. Mm. Som låg i Höganäs i nordvästra Skåne. Men inte särskilt långt från det viken dit Rune med familj flyttade. Ja, och de var ju goda vänner privat.
Så det är ju några ytterst få, det är Katten Jansson och Ola Grävling och Nalle Maja, efter Nalle Maj. Ja, och även Billy Boy, hästen. Aha, vem är den? Det var en av Runes söner som var intresserad sig för ridning och då red på en häst som hette Billy Boy, så då fick Billy Boy vara med i serien. Och vilka fiender finns från början? Vargen finns ju där. Han finns där mer eller mindre från avsnitt 1. Han finns där från starten. Ja. Och kusinerna, vargkusinerna. Och ibland känns det som att vargen är en i mängden. Att när man plockar in vargen hade lika gärna kunnat vara någon av de andra, för att personligheterna är ganska lika. Mm. Det är inte den här uppdelningen att vargen är svart och hans kusiner blåa. Den finns inte riktigt från början. Jo, men den framträder inte alltid lika tydligt i de svartvita filmerna. Det är också så att vargen är ju naken medan kusinerna överlag har shorts. Nu minns inte jag om alla var nakna i första episoden. Nej, men det är så man skiljer i alla fall vargen från hans kusiner. Ja, den elake nudisten. Och då är ju vargen elak. Han är ju jätteelak. Då är han ju fortfarande världsmästare i elakhet. Ja, det är som den tuffaste i tuffa tuffingarsklubb. Ja, och sjörövarna finns ju där. De finns där tidigt. Är de i princip från början ett tidigt äventyr? De dyker upp i tidiga äventyr i veckoserien. Just det, där de befinner sig just i som hamnkvarteren. Som är en sån här som klassisk spelplats för allsköns äventyr. Ja, alla äventyr börjar i hamnen. Det är gamla tider så äventyr sjömannen gav sig väg ut. Jag älskar ju fortfarande hamnkvarter just av den anledningen. Jag känner mig som att jag är med i Tintin eller Bamse för den delen. När jag vandrar Skattkammarön eller Jan Lööfs morfar i Sjörövare, där de ju också tar sig till hamnkvarteren. Jan Lööf använder ju lite grann samma rekvisita som Rune gjorde. Så det, vi öppnar liksom dörren till pojkrummet. Ja, det är potpourri av pojkboksäventyr. Ja. Och det dröjer väl lite innan sjörövarna får den de personligheter de har nu. Det vill säga att Kapten Buster är en arg ledare och Stollen är en dum medlem. Och att vad heter de, Rusken och Slusken är tämligen anonyma. Ja, exakt samma uppsättning som Bröderna Dalton. Det stämmer. Den kopplingen har jag faktiskt inte gjort innan, men de är väldigt lika varandra. Vad roligt att kunna ge dig detta. Ja. Alltså, hade de varit olika i storlek hade jag sett det på en gång, om de hade sett likadana ut. Nej, jag tror inte att Rune hade läst Lucky Luke när han skapade sina förövare. Nej, det tror inte jag heller. Så det är bara de kom ungefär samtidigt i Sverige. Då heter ju Lucky Luke Snabba Ville och gick i någon av här tidningarna. Men du har ju samma sak där, alltså ledaren Joe är liksom både den intelligente och den koleriska. Och sen så finns det Averell som är korkad och mest vill äta. Och sen ett stort så finns barn som inte är så elak egentligen. Nej, precis. Och sen finns det Jack och William som knappt har någon personlighet alls. Ja. Stollen är för övrigt väldigt rolig att skriva. Det kan jag tänka mig. Stollen har rätt många roliga repliker generellt. Ja, Rune hade ju ett väldigt roligt språk. Ja, som inte märks så mycket på Bamse och kanske inte heller på Lille Skutt, men som märks gärna på de onda figurerna. Ja, eller Skalman kan uttrycka sig väldigt kul ibland. Han Absolut. Pratar ju ofta på ett sätt så att ingen annan förstår honom. Han kan ju förolämpa folk utan att de fattar vad han menar. Och Kapten Buster, han har ju ett nästan haddockskt ordförråd av svordomar, eller av tillmälen. Ja, han har ju anledning att bli arg ofta. Och ganska ofta så här som fisrumpor och så. Alltså, det är nog där Bamse är som grövst. Det är när Kapten Buster öppnar munnen under ett vredesanfall. Ja, jag tror gamla farmor också har slängt ut sig lite dumma grejer emellanåt. När hon blir ja, men det är väl verkligen undantagsvis, eller? Ja, det händer ju inte lika ofta. Så där har vi de skurkar som ja, finns. Sen har vi Krös och Sork också. Fast han har ett annat namn. Samsak. Jag minns tyvärr inte vad han heter där just nu. Jag var oförberedd på dessa frågor annars. Det dyker upp en Samsak, vill jag minnas. Ja, men det är i princip samma figur. Men och sen heter han nog Direktör Sork, bara i ytterligare något tidigt album. Eller tidigt äventyr. Det händer ju ibland att figurer ändrar namn längs vägen. Och Krösus dyker upp liksom relativt tidigt, men inte från allra första början.
Och jag vill nog hävda att det dröjer ytterligare lite innan han blir den tydliga liksom, symbol för girighet. Alltså... Ja, det dröjer ett tag innan han letar sig in i serietidningen också. När han väl startar, det är ju längre fram i tiden. Men då återvände Rune till sitt gamla koncept och vässade till det lite så att han blev den här onda versionen av Joakim von Anka. Ja, precis. Och det är ju intressant, alltså... Som relationen mellan Rune Andreasson och Walt Disney, den finns ju där hela tiden, och vi är väl många som någonstans tolkar Krösus sak nästan som en sorts motsvar eller så på Joakim. De har ju samma de här symbolerna, alltså damasker på fötterna, pinsné på näsan och en cylinderhatt på huvudet. Så såg ju Andreasson 60-70-tal såg ju inga knösar ut så länge. Det var ju som gamla attiraljer, men som fortfarande representerade som girighet och ondska. Det är en stumfilmsestetik i det här. Det är som du kan se i gamla Buster Keaton-filmer. Ja, precis. Men som samtidigt gjorde sin tid och det nog... Det inte var så ovanligt att folk hade cylinderhatt eller liksom hög skorstenshatt i offentligheten. Det kan man ju se bilder från 50-60-talet. Det har ju regeringen vid riksdagens högtidliga öppnande. Men i höjd med att Bamse började publiceras så har liksom den stora avformaliseringen av Sverige pågått. Direktörerna har inte längre cylinderhatt. Det här skrev ju Cornelius en låt. Jag tänkte precis på den också. Cylinderhatt, cylinderhatt. Sen minns du forna dagar. Där societeten syntes du i all din glans. Precis, så Krösus sak har funnits med länge och är ju en flitigt återkommande figur i Bamses 70-tal. Han är väldigt tacksam att jobba med. Och han får, det är ju ofta sådär att han ska riva någon ek. Eller... Hittar olja under kullarna eller någonting. Precis, så att figurerna runt omkring Bamse, deras levnadsvillkor kommer att drabbas. Och ibland förbättras om de tackar ja till erbjudandet. Ja, det finns de kan få så mycket pengar som aldrig behöver jobba igen. Mm. Det finns just de här liksom, ekorrarna i eken som ska rivas för att Krösus ska någonstans. Eller ska ha marken till någonting. Där finns ju intressanta kopplingar till sånt som var aktuellt i början på 70-talet. Alltså det sa du ju almarna i Kungsträdgården. Ja. Som var en samling almar som Stockholms stad, stadsfullmäktige, ville hugga ner för att ge plats åt en tunnelbanestation och som sen stoppades av liksom ett folkligt motstånd. Väldigt stora protester. Det finns ett fint avsnitt av Ville, Valle och Viktor som är inspelat under almstriden. En barnserie från en barn-tv-serie från tidigt 70-tal, precis. Anders Linder bland annat, Jörgen Lands, en annan björn. Och det är precis som du säger, jag blev björniga, precis. Och sen så det finns också en ruta som Rune har gjort där de här ekorna sen organiserar sig till strid eller till demonstration. Och en av dem håller upp en skylt där det står "Vi flytt int". Jag tror det står till och med så på någon sorts norrländsk dialekt, "Vi flytt int". Vilket ju var ett slagord i början på 70-talet när man pratade om den stora utlokaliseringsprocessen, när man från centralt håll ville flytta folk från landsbygden och flytta dem närmare till förorter och så de var närmare fabrikerna, vilket många då menar medförde en utarmning av till exempel hela Norrlands inland. Rune var ju väldigt politisk av sig, och det märks ju framförallt i 70-talsserierna. Och det var ju också en tid, alltså du nämnde Ville, Valle, Viktor som alltså var tre clownfigurer som dök upp i SVT:s barnprogram, men då pratade om saker så som kärnkraft och miljöförstöring och skolbetyg och alltså diskuterade frågor från ett ganska tydligt vänsterhåll. Och det fanns ju mycket. Jag har skrivit en bok en gång som heter Poggiga barnböcker där jag försökte samla ihop det mesta, och jag fick absolut inte med allt av sånt som florerade på 70-talet. Och där nämner jag ju såklart också Bamse.
Och det är väl tydligt att Rune tar intryck av de strömningar som finns i tiden. Ja, du nämnde ju Anders Linder nyss här. Jag tog en fika med honom för kanske 10 år sedan uppe i Stockholm. Jag vill bara säga att det var du som nämnde honom. Men... Ja, det var jag som nämnde Anders Linder. Det är sant. Men hur som helst tog jag en fika med honom och snackade med honom om hans gamla barngrejer. Och då nämnde han bland annat det här att de hade anklagats för att vara så vänstervridna. Men han kunde inte alls själv se vad de menade, vad som skulle vara så vänstervridet i hans gamla barnprogram. Ville, Valle och Viktor och Kapten Zoom för den delen. Ja, nej, han menar att vi berättar ju bara hur det var. Ja. Ja. Sen kan man ju se på verkligheten på olika sätt. Men i Anders Linders verklighet så sa de, ja, vi säger att fabrikerna smutsar ner. Vad var fel i det påståendet? Ja, det kan man inte argumentera mot egentligen. Det kanske man kan, det är inte det vi ska göra i just nej. Den här podden. Det är inte utsläppspodden. Sen dyker ju Knock & Smock upp i serietidningarna. Ja. Ganska tidigt. Det finns ett avsnitt där de just kommer till, till kullarna. Det behövs ju nya skurkar regelbundet som inte känner till att Bamse blir dunderstark. Ja, just det. Det är det. I det första avsnittet när de möter Bamse ska de liksom utmana hans styrka. Då kommer den lille björnen, va? Skulle han ha någonting att sätta emot oss? Han som är så liten. Mm. Men Knock & Smock stannar ju kvar och finns som en del av skurkgalleriet. Ja, de agerar ju ofta ihop med Vargen på den tiden, han är elak. Och de är lite korkade, de är lite... Så här, obildade, gorillor. Som man säger, som de flesta skurkarna är i Bamse. Ja, precis. Alltså, men de är liksom lite flåbusar, så där. De är inga sofistikerade... Verkligen inte. De är väldigt långt ifrån senare tiders Reina Träv. De är också väldigt långt ifrån Krösus. Ja, de är ju ute för att göra personrån. Ja, enkla precis. Kuppar. Liksom. De kan vara ute för att stjäla godis eller en saftmaskin eller vad det nu kan vara. Det är väl ganska ofta Katalo och hennes godisbutik som är föremålet. Ja, hon är hårt utsatt, ja. Den här stackars Katalo. Det får man säga. Ja, det är stort fokus på godis. Jag hade inte velat vara i Katalos kläder. Att hon inte har sadlat om och bytt yrke, det är märkligt. Nej, ja. Det ska vi ge henne, att hon är uthållig. Sen så fler skurkar som dyker upp, men det är ju sådana här anonyma figurer då, som alltså vi nämnde Vargkusinerna, men sen så kommer ju också Fixa Sakerna som är som den här världen runt om Krösus, de här han kan ringa när som helst. Ja, som lite de pengar. Som oftast är helt anonyma. Precis, och som för väldigt lite pengar kan liksom utsätta sig för vilka uppdrag som helst. De är ju målvakter, som man säger. Dessutom finns Sumpsorkarna och Klaksorkarna som står ännu lägre i rang i den här hierarkin bland sorkar. Nu är vi liksom på 70-talet, så här ser liksom världen ut. Sen har ju Bamse också, alltså runt omkring den här trion så finns ju också Mikkelina, Ola och Annika Anka. Och familjen Räv, som Mikkelina ingår i. Hon bor ju fortfarande hemma i seriens barndom. Ja, och likadant Ola Grävlings familj finns ju där. Herr Grävling har ju en restaurang där Lille Skutt hoppar in och jobbar som kock emellanåt. Och vad fyller de för funktion då? Ibland behöver man andra personer att snacka med. Man måste utöka gänget. Ja. Mm. Det hade egentligen kunnat vara helt nya figurer varje gång. Men någon som inte tillhör den klassiska trojkan... Som kanske råkar illa ut. Ja, och som kanske också Bamse och hans vänner ömmar lite mer för. Alltså när Ola kidnappas eller när Mikkelina kidnappas. Så det här är en figur även vi som läsare känner lite grann som förut. Då, ja. då blir det, står det ännu det blir mer på dramatiskt, för de är inte heller jättebra på någonting. De är inte starkast i världen. De kan inte uppfinna saker. De kan inte springa snabbare än någon annan eller hoppa jättehögt. De är anonyma, men trots allt en del av det universum som vi lärt oss att älska. När dyker Brummelisa upp? Hyfsat tidigt. Först får man träffa en förmoder till henne när Bamse och Skalman, Lille Skutt, är ute och åker tidsmaskin. Och i något medeltiden någonstans, i den här sagomedeltiden som sträcker sig över typ 500 år. Som bara smälts samman. Där träffar de den här unga björnkvinnan. Och sen när de kommer till modern tid, då träffar Bamse Brummelisa för första gången.
Och så säger, och förväxlar och henne först. Ja. Ja, jag trodde du var din någon annan, men det måste vara din mormors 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 eller någonting sånt. Och så blir hon lite förnärmad. Men sen finns hon där och ser lite annorlunda ut på den tiden. Hon har en söt röd och vit prickig klänning. Hon är ju en flicka. Ja. När Bamse träffar henne, och han är ju å andra sidan ju mycket mer av en pojke än vi föreställer oss honom, kanske någonstans i övre tonåren. Ja, kanske inte riktigt färdig i puberteten. Du till och med så, skulle du säga? Jag skulle nog säga att han är så, ungefär som Tintin där någonstans, nästan vuxen. Mm. Men sen kommer ju då Brummelisa in i hans liv, och hon har den här flickklänningen, och sen så småningom så gifter de sig, och då börjar hon bära en polotröja och en kjol istället. Ja, som signalerar ett mycket mer vuxet uttryck i det hela. Och ungefär samtidigt så kommer också Nina Kanin in, som blir lille Skutts kärleksintresse. Och jag är väldigt glad över att det aldrig introduceras en kvinnlig sköldpadda. Ja, varför är du det? För att jag gillar Skalband som en excentriker. Som inte riktigt har det intresset. Jag tror han är mer eller mindre asexuell. Jag förstår precis vad du säger. Såklart, det ligger ju i den figurens natur att vara någon sorts, ska vi säga, kuf. Och, ja, han har tankarna på annat håll. Han är ju en enstöring. Alltså han har ju, delar ju många drag med en annan John Löf-figur, Bertil Enstöring, som vi känner från skrotningsvärlden och sådär. Uppfinnare och liksom... Nu är ju Skalman en relativt social person. Alltså han bjuder ju gärna in till grannskapet för att pröva hans nya saftmaskin. Och han har ju alldeles uppenbart känslor både för sina vänner och för Bamses barn. Ja, framförallt Teddy. Då Teddy. Men trots det så är han ju i grund och botten någon form av eremit. Alltså han har ju... Det här är en figur som skulle kunna leva ensam med sina böcker och sina uppfinningar. Ja, jag tror att vi har lite liknande drag där jag ska, att man är lite social, lite enstöring. Ja, för att ibland så behöver man ha folk runt sig, ibland vill man bara vara själv med sina tankar och vad det är man håller på att konstruera för tillfället. Jo, jag menar att människor i allmänhet, det finns väl en glidande skala där mellan ens behov av social input och ens behov av ensamhet. Men så som Skalman-figuren är konstruerad, så apropå att du inte vill se honom som en gift familjefar, det ligger lite grann i hans natur att vara liksom ensam med sina tankar och sina planer och sina ritningar och sin historia. Ja, och ibland dyker det upp personer som betyder extra mycket för honom på något sätt, och då blir det väldigt fint i serierna. Och Brummelisa, så har vi, hon har ju två föräldrar då, Brumme och Lisen. Ja, det stämmer. Skogsarbetare, bor i en liten stuga. Precis, och Bamse jobbar ju en del som... Ja, det är väl hans huvudsakliga yrke att vara ute i skogen och fälla träd och plantera träd för den delen. Men i övrigt så, de fyller ingen större funktion sådär. Nej, de har ganska oklara karaktärsdrag. De är en snäll mormor och morfar liksom, men de dyker inte upp så ofta. Jag har stoppat in Brummen några gånger i serien, men jag tror aldrig jag har haft med Lisa. Och apropå mormor, så har ju Bamse faktiskt också en mormor. Det har han, Anna Silla, som bor på ålderdomshemmet numera, men som har leksaksaffären där Brummelisa fått ta över. Precis, länge är det hon har. Och Anna Silla, och den här leksaksaffären får ju också representera någon sorts liksom, småföretagaralternativ till Kösus stora butik. Ja, stora för det, de leksaker hon har, det är ju hållbara leksaker av trä. Görs av. Bröderna Bäver. Precis, medan Kösus... Ja. Leksaker, industritillverkas och faller sönder. Ja, vi var tvungna att namnge Bröderna Bäver för några år sedan. Det tyckte jag var så synd. Ja. För jag skrev en julkalender för ljudboksappar och sånt där. De förekom i ett kapitel. Och då skrev jag från början, liksom att för jag ville ju inte använda namn på dem. Den ena brodern sa till den andra. Det blir så tröttsamt i längden. Så att jag försökte beskriva dem på olika sätt som... att det skulle få en komisk effekt. Så, ja, han som dricker sitt morgonkaffe utan mjölk, sa till den andra.
hitta olika lösningar. Jag minns inte exakt hur det var, men det blev lite för mycket. Det blev för plojigt, så jag var tvungen att hitta på namn åt dem. Två namn som börjar på B, båda två. Ja. Inte Björn och Benny, tyvärr. Nähä. Var det någon som motsatt sig detta? Var det någonsin ett Nej, jag kom på det nu. Det hade varit jätteroligt om någon hette Björn Bäver. Mm. Absolut. Ja, vad synd att jag inte tänkte på det här för 3-4 år sedan när jag skrev den. Men vad blev det då? Jag minns inte det. Jag tror aldrig de har förekommit efteråt. Det behövdes då. Ja, jag förstår. Mm. Sen på 80-talet så utvidgas ju Bamse-galleriet så att säga neråt. Nu tillkommer liksom en generation till. Ja. Då var också tanken att Bamse skulle bli längre i takt med detta. Vilket han är på några av Runes senare teckningar. Även i reklamen som han gjorde för Klock. Men han stannar i växten. Att han lite skulle växa i kapp farmor. Ja, han skulle bli en vuxen. Brum, Teddy och Nallemaja. Ja. Och det är otroligt ovanligt att seriefigurer förökar sig på det här sättet. Nu för tiden i alla fall. De är ju namngivna då. Teddy känner vi igen efter... Den tidigare Dunderbjörnen. Precis, Bamseförlagen. Han har ju till och med samma färg som honom. Ja, precis. Och även Brum, det är väl till och med Runes första björn, va? Ja, hans första seriebjörn i alla fall. Brum, Äventyr bland djuren, som jag nämnde tidigare. Som var en stripserie med text nedanför rutorna, va? Ja, jag tror även han gjordes med pratbubblor längre fram. Jo, men det gjorde det. Men det är för andra sammanhang. Och även då Nalle Maja kan man i någon mån. Alltså, om Maja är smeknamn för Majvor, det vill säga Runes fru, så var ju Nalle också en, inte bara en Nalle, utan också namnet på Nalle. Nalle ja. Ritar och berättar, som vi också nämnde som hastigast. Ja, och när hon föds så vill ju Bamse kalla henne för Nalle Majvor, men det tycker Brummelisa är för långt, så att hon förkortar det till Nalle Maja. Men vad, berätta om Nalle ritar och berätta. Har du koll på... Jag har sett ett avsnitt av det som låg uppe på SVT Play för några år sedan. Och det var ju blandning av stop motion där björnen klättrar upp. Det är alltså en riktig teddybjörn, ja, som man har som använt. Är specialbyggd. Jag har hållit den i min famn och den är förvånansvärt tung eftersom den är metallställning under. Att man ska kunna placera den på olika sätt. Så han klättrar upp för en stol, upp till ett ritbord och där sätter han sig och börjar rita fram en saga. Är det de första kortfilmerna Rune gör, som åtminstone som tv-visas? Så vitt jag känner till är det det i alla fall. Han kan och jag ha gjort andra grejer innan, men han var ju ganska tidig med att köpa sig en stop motion-kamera. Och det blev just tv-filmer, det blev aldrig serier som heter Nalle ritar och berättar. Jo då, det finns också. Mm. Jag vet inte var de publicerades ursprungligen, men jag har ju läst dem i Bamses jubileumsnummer från 80-talet. Så finns det ett jättefint nummer där som visar Runes karriär som serietecknare. Jag tror att Rune 30-årsjubilerade som tecknare eller någonting. Jag minns inte riktigt, men det är ett nummer med limmad rygg. Och där kan man läsa både Brums äventyr bland djuren, Nalle ritar och berättar, Lille Rickard och hans katt och en serie med ett par troll som jag har glömt vad de heter nu. Rulle och Maja. Rulle och Maja var det. Jag visste att Maja var ett av dem. De här scener du nämner där kan vi också stanna upp och titta lite grann på. Lille Rickard och hans katt är ju inte ointressant. Nej, det är en stripserie ursprungligen som gick under ett antal år och som fortfarande är väldigt populär i Polen. Och som han nog också gjorde en så kallad söndagsserieversion av. Alltså, det stämmer också. Strippar är alltså 3-4 rutor som publiceras dagligen i tidningen och sen så traditionellt då, så på söndagar så gör man en hel sida som ofta då var i färg. Och Lille Rickard och hans katt, vad heter katten? Columbus är det. Det är så här, Nicodemus är en annan. Columbus heter den katten. Och den ser ut ungefär som katten Jansson. Och den är inspirerad av någon gammal brittisk berättelse. Ja, det är delvis verklighetsbaserad tror jag. Som det sen uppstått sagor om en föräldralös pojke som vandrade runt och som hade en katt som han sen sålde till en skeppsredare eller någonting för att hålla möss borta från hans fartyg. Men katten spelar en stor roll i den här berättelsen. Jag vill minnas att jag läste den här nämligen på engelskan på mellanstadiet. Ja, den originalsagan, ja. Det har du säkert gjort. Det känns som någonting som borde vara med i en engelska bok för någon som är född
någon som är jämngammal med oss. Och lille Rickard och hans katt, alltså det här är ju lite intressant, för det är väl kanske den enda Rune-serie där en människa har huvudrollen. Den enda jag kan komma på. Nej, det finns ju Habibu. Ja, just det, som en mycket tillfällig serie om en... Ja, det finns ju bara ett avsnitt. Är det till och med så? Ja. Som gick som följetong. När Habibu, en liten afrikansk pojke vars stam svälter, så att han tar sig in till staden och stjäl en vagnslast med kött från det rika hotellet. Just det, det har jag också läst en gång för länge sedan. Ja. Men Lille Rickard och hans katt var ju betydligt längre. Den går väl i Göteborgsposten eller sådär. Det gör de säkert, det vågar inte jag svara på. Ja, och det, jo, jag tror det är Göteborgsposten och vid något tillfälle så... Rune bodde i Göteborg i många år, det kanske är värt att nämna. Just det, och han bråkade lite grann med tidningsledningen som ville, som tyckte att han blev för politisk också i den serien. Vid några tillfällen. Det här just tog upp också liksom lite u-världsproblematik. Och det. Där Rune liksom någonstans ville förklara att det är liksom västvärlden som suger ut den ännu icke-industrialiserade världen. Och det ansåg tidningsledningen att det var lite för vinklat för en barnserie. Men Lille Rickard och hans katt... Alltså, de går runt i världen. Alltså, de har inget hem, va? Alltså, det finns... Nej, de är lite som Lucky Luke, så där, kringvandrande. Varje äventyr börjar på en ny plats. Där de... ja, nu är vi här. Ja, och så vandrar de iväg i slutet på äventyret. Mm. Och det kan ju vara alla möjliga typer av äventyr. Det kan vara att de möter på övernaturliga väsen eller stråtrövare eller någonting. Och äventyrserie var ju också vad Bamse väldigt tydligt var från början. Alltså... Kan man någonstans säga att här har Rune åtminstone ett av sina hem? Det är just i de här liksom klassiska, episka berättelserna. Det tror jag nog alla hade på den tiden. Just för att man är uppväxt med den här klassiska äventyrslitteraturen. Ja visst, det finns ju inslag av det också hos Astrid Lindgren och så här, liksom, och gärna liksom återkommer till pirater och... och det finns vissa liksom, element, viss rekvisita som dyker upp mycket i barnkultur från 40, 50, 60-talet. Men berätta mer om Lille Rickard och hans katt. Ja, det finns inte mycket mer att säga. Han gjorde så under ett antal år. Samma koncept hela tiden. Det fanns väl inte mycket mer att utveckla mellan. Men kan man säga att han plockade någonting därifrån in i sin Bamse-serie? Inte som jag kommer på rak arm, men han återanvände ju olika koncept för historier hela tiden. Lilla Åsnan exempelvis som förekommer i flera av hans gamla serier. Jag tror han finns i både Teddy och Brum, äventyr bland djuren. Och Åsnan som alltså fyller vilken funktion? Ja, Åsnan som springer snabbare än ett lokomotiv när han hör en vissla. Ja, ah, just det. Och de ska komma på det här, just det. Varför sprang han inte lika fort nu? Ah, det krävs en vissla. Och så ställer vem det nu än är, om det är Bamse eller någon annan, så får de åsnan att vara med i en kapptävling på travbanan. Men den här katten Columbus påminner väl utseendemässigt om katten Jansson? Otroligt mycket. Precis som en annan runekatt som heter Murre, som han gjorde barnböcker med. Där Murre alltså är huvudperson. Ja, och i sin tur så påminner de väldigt mycket om katten Figaro som finns med i Disney-filmen Pinocchio. Ja, ah, just det. Rune har ju hämtat mycket av sin inspiration från tidiga Disney-filmer. Nyss nämnde lille Rickard påminner utseendet väldigt mycket om Pinocchio i mänsklig form. Så där. Ja, hur såg relationen ut mellan Rune och Walt Disney, vet vi det? Alltså, Rune såg ju upp till Disney. Disney var ju en bidragande orsak till att han tecknade och till att han utvecklade sin stil. Sen var ju Rune var ju med i en tävling som anordnades av någon svensk tidning, jag har tyvärr glömt vilken. Det första pris vanns av honom och Nils Egerbrandt som är känd, inte minst för 91-an nu för tiden, men som även tecknade Kalle Stropp och Grodan Boll i serieversionen. Gjorde väldigt många omslag till Stålmannen och andra svenska tidningar. En man jag aldrig träffat, men som enligt uppgift ska vara oerhört sympatisk. Ska ha varit, rättare sagt, eftersom han har bortgången ganska länge. Men de vann varsin originalcell med en dedikation från Walt Disney. Ja, de skulle designa Nils Holgersson, va? Så var det. Det stämmer. Hur skulle Nils Holgersson se ut i en
film, animerad film. Mm. De lär också ha träffats vid något tillfälle, säger myten. Ja. Runa Walt Disney. Då var Walt Disney i Köpenhamn för att studera hur Tivoli är uppbyggt. Det här var alltså när han själv planerade vad som kommer att bli själv Disneyland. Jag har själv hört den här, men precis som du nämner så vill jag lägga betoning på myt. Mm. För vi kan inte bekräfta att det faktiskt har skett. Nej, jag vet inte ens om vi kan bekräfta att Walt Disney var i Köpenhamn. Nej. Det finns vissa inslag i den här historien som är lite för bra för att vara sant. Ja, men för ibland hör man också att Rune hade liksom ett förslag eller ett erbjudande från Disney Studios. Har du hört? Jag har hört det också. Men jag har inte hittat någonting som befäster det. Nej. Eller bekräftar det. Men hur som helst, att han har läst och sett Disneys produktioner, det är väl egentligen ställt utom allt tvivel. Sen skapar han ju absolut en egen värld, men det finns ju liksom element och vissa liksom typer och sådär, både utseendemässigt och vad de fyller för funktion i berättelsen som han har inspirerats av. Och som Disney i sin tur såklart har plockat från gamla folksagor och som är liksom en del av ett urarv. Ja, men det blir en korsbefruktning. Så funkar det ju med all kultur. Inte minst musik. Ja, men vi var inne här på trillingarna och minihopp och så småningom då Brumma. Så när det kommer en generation till. Ja. Trillingarna består ju då av Brum, Teddy och Nallemaja. Namngivna efter gamla seriefigurer. Mm. De har också väldigt tydliga personligheter. Där Brum är den konstnärliga och känsligare. Ja, de är jätteduktiga på att teckna och måla. Och är väldigt vänlig. Det är de ju alla tre egentligen. Nallemaja är den som tar mest plats. Hon är kaxig, hon är kavat. Hon har stort intresse för idrott och tycker om att röra på sig. Och har också den egenskapen att hon är vid sidan av Bamse den enda som blir stark av dunderhonung. Även om hon efter att farmor har mixtrat med den får ont i magen i 3 dagar. För det är ju jättefarligt att ha ett spädbarn som blir jättestarka. Först blir faktiskt alla 3 starka av dunderhonung, men så måste man ändra med det receptet ett par gånger innan man hittar rätt. Ja, just den enda doseringen lite grann. Ja. I de här den är på något sätt DNA-kodad dunderhonung. Ja, nej, men vad vi vet om som blir starka av dunderhonung är ju Bamse och biet Surre, som ju finns med som en Bamse-kompis mycket mer i början innan han har fått fler riktiga kompisar. Ja. Och sen så är det ju då Nallemaja som äter, eller blir stark av honung, men får ont i magen. Mm. Och det gillar jag. Det inslaget tycker jag väldigt mycket om. För det innebär att varje gång hon äter dunderhonung så gör hon en enorm uppoffring. Och då är det på allvar. Hon kommer att må jättedåligt efteråt. Och slutligen har vi då Teddy, som i början är lite klumpig. Innan man upptäcker att han ser dåligt och behöver glasögon. Och det är Skalman som ser honom. Skalman har en alldeles tydlig extra sympati för Teddy. 2 saker jag ska säga. Dels, det finns väl en skurk också. Kan han heta Gluff Gluff? Ja, det här gröna trollet. Ja. Eller vad han är. Han blir också stark av dunderhonung. Som faktiskt blir stark av dunderhonung, vilket är också ett smart grepp. För då blir plötsligt den här skurken mycket farligare. Samtidigt är det ju, okej, hur använder vi honom igen? Och hur oskadlig gör vi honom? Och så där. Jag kan tänka mig att man tyckte det var en jättebra idé på manusstadiet. Och sen så, just det, nu dök de här problemen upp. Men han har nog återkommit. Några gånger har han gjort det. Jag tror han är en produkt av 90-talet. Jag tycker att Burre är en jättefin figur. Ja, men som väl också i någon mån är en variant av vargen. Ja, ja. För han är ju väldigt elak i början, hårdhänt. Och sen blir snäll. Och han kommer ju från ett hem som inte är det bästa. Nej, och parallellen är ju 100% till hittills. Sen är han ju liksom aldrig ond, liksom en skurk på samma sätt som vargen är i början av sin karriär, eftersom ju Burre trots allt är ett barn. Ja, och vi får ju reda på tiden att Burre blir slagen hemma ibland. Pappa med en mattpiskare i handen. Ja, och Burre säger att pappa slog mig i morse för att jag spillde ut och bojen. Och Burres pappa är... Kan man också diskutera den figuren? Han är väldigt intressant. Han har nätbrynja.
Sitter och dricker öl framför tvn i några tidiga serier. Och räknar väl med att bli mångmiljonär på travet. Ja, han eller hänger tipset. På travet mycket. Han har inte tid att jobba. Han spelade fotboll i sin ungdom. Han är väl en representant för vad en marxist skulle kalla trasproletariatet. Han bidrar inte. Mm. Burres mamma, hon jobbar hårt som städerska, underbetald, med lappad och lagad klänning. Så här får vi liksom en liten inblick i misären. Mm. Och Burre, han utvecklas ju också. Jag minns, jag var ju barn när de här serierna kom. Och man var så arg på den här Burre som betedde sig så illa, som skulle slåss med andra och trycka ner dem. Usch. Och Nallemaja, hon blir så arg att hon kokade och sopar till honom. Och så får man inte göra heller. Det har ju Bamse förklarat, att man ska inte slåss. Även om någon trycker ner dem som är mindre. Men så får ju Burre ett... han skapar en relation till vargen. Och vargen känner igen sig i honom. Vargen är ju en av mina favoritfigurer i Bamse. Och han är ju något så unikt i barnserier som en reformerad brottsling. Ja, precis. Det pratade vi lite grann om i avsnittet med Charlotte Borelius och Joakim Gunnarsson. Men det här sker ju redan på 70-talet. Jag tror att redan när Rune introducerar vargen, att han har det här som en idé. Det tror jag också, för det var redan 74 som vargen börjar bli snäll. Precis, så de första gångerna vi möter vargen, då måste han ju vara som stygg. Då kör han sin snabba bil och han gör lite bankrån. Han är väl nog också på stackars Katalo. Ja, jag vet inte det heter så då än, men... Den här gottebutiken, den ligger illa till från början. Och så vi får verkligen lära känna honom som ett farligt hot. Så att det blir liksom den här resan in på den goda sidan. Genom att behandla honom väl, behandla honom som en medmänniska, så får Bamse honom successivt över. Och det är ju som en process som pågår länge och som han verkligen vinner många poänger i Rune. Mm, det är ett av de bästa inslagen i Bamse, tycker jag. Det är också en figur där man hela tiden måste påminna läsarna om att han har det här mörka förflutna. Och det märker man inte minst i den här klassiska serien Vargens liv, som Rune skrev i flera delar som tecknades av Bosse Michanek under 80-talet. Det är en av mina absoluta favoritbamseserier. Ja, det skulle jag nog säga att den har Rune Andreasson sin absoluta peak som serieskapare och som manusförfattare. Mm, jag har nyligen skrivit en fortsättning på den, och man får se vad som händer etappen därefter. Mm. När vargen växer upp och hur han hamnar i fängelse i en period och blir ännu elakare. Men för den som inte har serien aktuell för sig, den har nu också underrubriken en mycket sorglig historia. Och det är mycket sorglig historia som påminner rätt mycket om en Charles Dickens roman eller sådär. Bra beskrivning. Ja, men det brinner i skogen och vargens mamma tvingas sätta honom som Moses i en liten korg på floden. Och sen är det då tre brutala sällar som heter, den ena heter Urk, vill jag minnas. Ja, den lilla av dem. Jag minns tyvärr inte vad de heter. Nej, de har namn som, ja. Redan namnen signalerar att de här killarna vill man inte ha så mycket med att göra. Och de är väldigt brutala, alltså de uppfostrar honom med öl och korv. Ja, det är hans första måltid i sitt nya hem. Ja, och lära honom att stjäla, använda honom på olika sätt i sina skurkdåd. Och sen så träffar han Virginia. Ja, som är från en finare familj, som bor i ett stort hus. Och det är då man vargen ser ett annat liv. Och det är då han känner andra känslor första gången också. Det är mycket fint. Ja, ja. Det är väldigt fint att sluta med att Skalman citerar Fröding. Som dröm var den fina två, eller hur är det? Ja, den drömmen som aldrig besannats, som dröm var den vacker att få. Så är för det. Den som ur Eden förbannats är Eden ett Eden ändå. Det är också väldigt Andreasons. Det är klart man kan slänga in ett Fröding-citat i en barnserie. Ja. Varför inte? Man får ju lära barnen någonting. Ja. Han har ju en stor roll som folkbildare. Ja. Precis, och det är ju så man lär sig saker. Man måste först höra någonting för att sen kunna ställa frågan vad var det jag hörde? Om man aldrig får höra det, om ingen någonsin citerar Fröding, varför skulle någon då känna till honom? Det är så mycket jag har lärt mig av Bamse genom åren. Ja, men då är vi minst två. Ska vi säga någonting om Hebbe och Victoria?
Det kan vi väl göra. Bamses föräldrar som försvann när han var liten. Hebbe, han hankar sig fram som lite allt möjligt. Jobbar väl som budpojke och försökte se på en kort karriär som serietecknare. Ja, just det. Ja, men ingen ville köpa serierna. Sen han är rätt mycket en loser. Han är inte så bra på att göra saker. Nej, det är han inte. Men han är ju snäll. Och så träffar han då Victoria som jobbar som en tandsköterska, tror jag. I likhet med Majva och Andreas. Ja. Tänk vad många likheter det finns där. Vilken slump. Ja, vem hade kunnat tro det? Och sen hittar de en skattkarta. Och ska ge sig iväg för att hitta den här skatten. Och då lämnar de Bamse hos farmor på Höga berget. Och då är farmor änka så många år också för att hennes man Johan Hilbers skepp har sjunkit. En man och allt. Havet tog min man. Mm. Havet tog min son. Nu flyttar jag till det högsta berg som finns. Jag älskar havet, men det har tagit allt ifrån mig. Mm. Som helst, Hebbe och Victoria visar sig ju vara i livet. Det, här, alltså, det är ju ganska intressant. Den här serien kommer någon gång i mitten av 80-talet, vill jag tro. Jag tror det är tidigt 80-tal. Ja, ja. Men det är ju fortfarande, den här serien har funnits i en 15 år eller sådär. Och det är ju en serie som svarar på frågan som väldigt många barn har ställt sig när de läst Bamse. Men var är Bamses föräldrar? Det är väldigt många Bamse-serier som kommer till på så sätt på grund av just läsarbreven. Ja, nej, men man kan ganska... Om man inte kan slå fast det så kan man ju som ana det. Att det här är svaret. Detta hände. Och då vill ju inte Rune kanske säga att de är döda. Det hade man ju kunnat göra. Man hade kunnat avfärda det så. Nej, men de dog i en olycka. Men han ser det som en möjlighet. Jag tror att det hade blivit för hemskt för barnen också. För att en farfar har drunknat och dött, det kan man acceptera på ett annat sätt. Det är sorgligt, det är klart det. Men det är en generation bort. Ja. Min farfar drunknade också när jag var 6 år gammal. Jag har alltid haft en koppling till Bamse, för hans farfar gjorde samma sak. Jag förstår. Nej, men jag hör vad du säger, men jag tänker att om Bamse får ett brev 1980 från ett barn som undrar var är Bamses föräldrar, då hade han kunnat säga att de är tyvärr döda. Alltså det tror jag inte, det hade väl barn kunnat ta. De har ju liksom så länge sett att Bamse klarar sig ändå och att farmor fyller en föräldrafunktion. Men nu väljer han istället att hitta på, han ser det som en öppning. Men det här kan jag ju berätta liksom en fantastisk historia om hur... Där vi dels kan berätta bakgrundshistorien där vi får se Hebbe och Victoria växa upp. Men tänk också att det här är en tid där Rune skrev hela tidningen själv. Ja. Även om han tagit in andra tecknare från ganska tidigt stadium så skrev han allting och producerade innehållet. Han hittar hela tiden små gnistor som tänder en liten brasa till. Och där tror jag läsarbreven var väldigt bra bränsle. Ja. Vad vill barnen läsa om? Vad är de nyfikna på? Bamses mamma och pappa, vad kan jag göra med det? Och de bor då på Jambolajornas ö. Jambolajorna tycker jag är som ett ganska inspirerat inslag i Andreasson-mytologin. Ja, men det är de här små trollen som alla heter, som Jam och Maj och Loj och Maja. Alltså anagram på Jambolaj. Det är jättesnälla små troll, men de kan ju inte det där med sjukvård, va? De kan ingenting, de är värdelösa på allt. De kan inte ens simma. Mm. De är rädda för vatten. Och därför måste Hebbe och Victoria vara hos dem. Ja. För att annars kommer jambolajerna att dö ut, gissar vi. Och det är väldigt fint, för då får man ju också in som att redan generationen över Bamse är omtänksam, omhändertagande. Människorna, men vi kan inte lämna den här ön för då kommer de här jambolajerna att gå under. Mm, det är väldigt mycket Bamse i det. Ja, så det är en bra berättelse. Det är som ett bra svar på barnens frågor. Var är Bamses föräldrar? Det minns ju jag, innan jag började läsa så kom det en julserie där som Susanne Adolfsson skrev, som också är författare på tidningen. Där Hebbe och Victoria kom och hälsade på kullarna. Jag minns inte vilket år det här var, men jag vet att jag som vuxen när jag läste den här, jag blev alldeles varm i hjärtat, för att det här talade till barnet inom mig. Det var ju en fortsättning på det jag växte upp med. Jag minns hur spännande det var när Bamse och Lille Skutt och Skalman gav sig iväg och hittade Bamses mamma och pappa.
Först trodde man att de var döda för att de hittade de här statyerna som jambalajan hade rest efter dem. Men sen finns de där på riktigt. Och det är en period då i början av 80-talet när det hände ganska mycket, Det är en period då i början av 80-talet när det hände ganska mycket med Bamse-serien. Dels då att Bamse och Brummelisa först gifter sig och sen för tre och sen så småningom fyra barn. Samma sak händer med Lille Skutt som gifter sig och får en ganska jobbig son. Ja, det är nog därför det bara blev en. Ja, för annars står det i en tidig serie att kaniner får många barn. Ja, nej men... Hela tiden. Lille Skutt måste ju flytta hemifrån syskon. För att det är så många syskon. Mm. Ja. Men vid samma tid så började det också dyka upp det som på engelska kallas för origin stories. Alltså lite sådana här, hur träffades Bamse och Lille Skutt? Mm. Hur träffades Bamse och Skalman? Hur blev det ena till? Och det är ju apropå det vi också som får lära känna hans föräldrars bakgrundshistoria. Det är som en period, vill jag minnas, när det här är ganska flitigt förekommande. Ja, det stämmer. I Bamse-serien. Det har förekommit sånt efter Runes tid också. Ja, jag har själv precis skrivit en sån origin story om farmors äventyr. Det skrev färdigt fram precis innan jag cyklade hit faktiskt. Så där. Ja. Och vi har väl också i någon tillbakablick fått följa Krösus barndom. Ja, det har man fått se. Och hans bror Slösus. Undrar hur föräldrarna tänkte där när de namngav sina barn. Ja, det är ju lite med ett sånt namn. Det är lite grann som heter Urk. Det, inte, det finns inte så hemskt mycket att... Heter de Rusker, Tyker och Urk, kanske? Så kan det vara. Ja. Döp aldrig era barn till Rusker. Nej, det finns en viss risk att de känner sig förpliktigade att bli den här ruska typen. Mm. Ja, men då har vi lite grann tittat på Bamse-persongalleriet. Och vi har också längs vägen tittat på ganska mycket av Rune innan Bamse. Vad vi inte har nämnt, och som vi inte nämnt så mycket i den här podden överhuvudtaget, det är ju serien Pelefant. Ja. Eller du nämnde honom, men mycket som hastigt. Pelefant dök även upp i en av de första svartvita filmerna. Så Bamse och Pelefant har träffats? Det har de. Det var på gång att de skulle träffas för något år sedan igen. Det blev inte av. Nej, men för det är ju sånt man också som barn sitter och drömmer om. Tänk om liksom Superman och Spiderman träffas. Det har de ju faktiskt gjort. Ja, vid ett par tillfällen. Trots att de ju kommer från olika förlag. Men det är ju sånt liksom Godzilla versus King Kong var King det väl Kong. Senast. Just det. Mm. Och Pelefant skapar Rune... Förmodligen redan på 40-talet skriver han Pelefant i Gotlandet. Den ges ut 54. Och det är ju en bilderbok från början. Ja, det är en textbok med illustrationer i. Det är inte en bild på varje sida. Nej, okej. Okay. Hur vi definierar. Men alltså, det är en berättelse, en illustrerad berättelse i bokform. Ja, och där finns ju Lakritstrollet med också. Ja, och där är ju de Pelefant och hans vänner, det är ju just leksaker som förmänskligas. Alltså vi får följa den processen när de får liv, vill jag minnas. Det var länge sedan jag läste den och jag har den stående hemma. Men i början får man ju reda på att det är ett litet barn som får en tygelefant i julklapp. Jag tycker så mycket om dem, men inte kan säga elefant utan det blir Pelefant. Så får den heta Pelefant. Och sen vaknar leksakerna till liv och hamnar på äventyr i Gotlandet. Jag läste den första gången när jag gick i tredje klass, tror jag, hittade jag den utgallrade skolbiblioteket och frågade varför jag lånade hem den. Och så småningom så blir det en serie och den har ju en egen tidning som ges ut parallellt med Bamse-tidningen. Men ganska tidigt så överlämnar Rune hela produktionsansvaret, va? Ja. Han skriver... Det var inte länge han gjorde den själv. Nej. Den är mer begränsad. Ja, alltså... Den är väl... Vad man gör den till, så att säga. Han hade kunnat välja att utveckla det universet istället. På vilket sätt är den mer begränsad, menar du? Den är mer statisk, på ett sätt. Det är ingen personlighetsutveckling, egentligen. Det filur blir snällare och snällare med åren, som är antagonisten där, den lilla trollkaren. Jag håller på mycket med skolbesök när jag inte sitter och skriver eller tecknar.
Och jag har jobbat mycket med olika resursskolor och där har jag flera gånger stött på lärare som är så tacksamma över att vi har både Brumma och Minihopp. För att de, ja, de läser ju in beteendemönstren. Ja, men det är så härligt att det finns ett barn som Minihopp i en barnserie. Liksom. För att jag har ju elever som är sådana. Jag har egna barn som är sådana liksom, som har den här diagnosen. Då vill inte jag ta dig ifrån dem på något sätt. Nej, och det bör du inte heller göra. Nej. Det har du så att säga ingen rätt att göra. För det är ju aldrig uttalat varken det ena eller det andra. Nej. I serien, menar jag. Och det är också en styrka i det. En och det av många också ett sätt för barn med de diagnoserna att känna igen sig. Att ha en spegelbild och att säga att man kan vara omtyckt ändå. Eller att det kan till och med ha sina fördelar. Att... Jag gillar ju relationen mellan Brumma och Minihopp också. Mm. Hon är så sakta i allting hon gör, lite saktmodig. Och Minihopp tycker jättemycket om henne och är väldigt omhändertagande. Han ser till så att hon har det bra och han tycker om att få henne att skratta. Det är jättefint. Mm. Och precis, och de hjälper väl i någon mån varann också. Alltså hon kan väl i någon mån... Alltså han är ju trots allt en smula våghalsig. Ja, hon blir lite som ett välbehövligt ankare till honom. Och där har vi också, precis som i fallet med Teddys glasögon, att det var Skalman som förstod att Brumma är inte som andra barn. Minns du Brummas första ord? Nej. Nej. Vilket var det? Hakuna Matata. Ja, och det är till och med innan Lejonkungen, va? Det är ganska många år innan Lejonkungen. Lejonkungen kom 94-95 någon gång. 94 var det. Och det här är ju mitten på 80-talet. Och det är något begrepp på swahili. Ja, därför det är ett ord som bara Skalman och Brumma vet vad det är. Och några miljoner till. Vad menar Skalman? Jag förstår inte, men det gör man sällan när han pratar. Ja, det är väldigt Andreassonsk det här. Så att å ena sidan sitta på Skalmans kunskap och insikt. Men som gentemot läsarna, det är ofta Lille Skutt som får representera den som säger, men vad menar han egentligen? Han är så svårbegriplig. Och så på det viset så kanske han reta igång en nyfikenhet hos läsaren samtidigt som han inte får läsaren att känna sig korkad. Genialt skulle jag säga. Ja, helt fantastiskt. Vilken är din favoritfigur i Bamse? Alltså, det är nog Skalman. Mm. Skalman är nog den som jag har som skrattat mest både åt och med. Skalman beter sig väldigt illa emellanåt. Alltså han kan ju vara ganska tölpaktig. Han är väldigt arrogant emellanåt och ja, han har ju förelampar sett, folk. Han kan vara passivt aggressiv. Ja, och det gäller ju inte bara liksom, skurkar och så han möter. Han kan ju vara det gentemot Bamse och i synnerhet Lille Skutt också. Ganska liksom, nedlåtande. Men det gör ju att han är lite kul. Han har ju varit min favorit i jättemånga år också, sedan barndomen. Jag ser ju Skalman som en av de största litterära karaktärer vi har i svensk kultur. Har du något sånt där, någon episod från serietidningen som har dröjt sig kvar hos dig extra mycket? Ja, men det var vi inne på. Det är ju Vargens barndom, som jag absolut skulle säga. Och som jag också har återupptäckt som vuxen när jag läste det för mina barn. Och jag har aldrig kunnat läsa det utan att darra på rösten. Nej, det är jättesvårt. Det finns några sådana Bamse-grejer. Det är ju likadant i den här historien när det är också en 80-talsgrej när trillingarna försvinner. De sätter sig i Skalmans bil och han har inte gjort säkerhetsanordningar och den åker iväg för de ska få för sig att de ska hälsa på jambolajernas ö för att de vill träffa sin farmor och farfar och barnen försvinner och alla är helt utom sig. Och då finns det en sekvens när Skalman, han blir så ledsen. Han är helt tagen och så går han upp och sätter sig på en pall i sitt hem. Han pratar inte med någon, han bara tänker och tänker och tänker tills han har hittat ett sätt att få tag i barnen. Han lyckas kommunicera med Teddy telepatiskt. Han sitter där under maskinen och bara tänker Teddy, tills han får kontakt. Och jag märker redan nu liksom att det är nästan så att jag får tåra ögonvrån när jag pratar om det här. För att den kontakten mellan de två är jättefint. Absolut. Nej, sen är jag ju... Jag har alltid varit förtjust i liksom komiska inslag oavsett vad det är jag läser. Det är ofta det som har varit skoj som jag har varit absolut mest inriktad på. Så jag är ju glad när Stollen dyker upp. Eller Stollen är jätterolig. När Knåk och Smocker dyker upp.
Och sådär, och roliga bifigurer som har lite energi och lite hetta och så. Sen ska jag nog säga att det som jag minns tydligast från min barndomsläsande, det är ju Den natten kramades Bamse och Brummelisa extra länge. Ja, den är väl citerad. Ja, precis. Det är ju, kanske är den, åtminstone för vår generation, liksom mest ikoniska Bamse-repliken. Det är många som tror att det är så trillingarna betyder, men det är ju Brumma. Mm. De har ju kramats extra länge minst en gång tidigare, fast det har vi inte fått se eller veta någonting om. Men jag tycker också det är väldigt snyggt på något vis. Alltså att å ena sidan närmas ämnet, alltså det är som vetenskapsmannen eller den vetenskapstroende Rune Andreasson, han vill liksom inte liksom låta en stork komma med ungarna. Han vill liksom inte hyckla. Men nej, det hade blivit jättekonstigt. Det är som att de hade beställt barnen via postorder eller någonting. Ja, men han hade ju kunnat... Liksom, ja, oj, nu är visst Brummelisa gravid och det vet vi ingenting om. Men han, alltså, det är också lite smart för att han lämnade lite grann till föräldrarna. Är det så att föräldrarna vill förklara mer så finns det liksom ett ypperligt diskussionsunderlag i den rutan. Är det så att de inte vill så ja, då lämnar vi det där. Han säger ingenting. Nej, han gör ju aldrig Bamse skola om fortplantning. Han gör faktiskt inte det. Jag kan tänka mig att han funderar på det. Eftersom han gärna ville förklara. Jag hade inte varit förvånad om han gjorde det. Men jag gillar också att det är ett sätt att låta föräldrarna ta sitt ansvar där. Vilka figurer är roliga att få skriva då? Vissa skriver ju sig själva. Skriver jag om sjörövarna så hör jag ju Stollans repliker ganska snabbt. Får man till en bra Stollans replik då kan det vara att man sitter och fnissar för sig själv. Skalman är också ganska lätt att skriva. Jag hör det här torra tonfallet som jag inbillar mig att han talar med. Och hur man kan vrida på formuleringar. Jag har alltid tänkt mig att han pratar som en lundensare. Att han har sådana R. Mm, så låter nog inte min Skalman. Han är lite knarrigare. Ja, nej, i mitt huvud så är han ju en överliggare från Lund. Med min skånska bakgrund. Det skulle han kunna vara. Ligger det väldigt nära till hans. Ja. Så det är figurer som är tacksamma. Sen har du ju ett stort intresse för den här världen och för jag gillar det kontinuitet. Vi kallar kontinuitet. Ja, precis. Det är därför som jag ibland passar på att skriva fortsättningar på gamla runeserier. Ibland för att jag vill det, ibland för att jag tycker att det behövs för att de slutar lite konstigt. Vi fick ett läsarbrev för något år sedan som handlade om just detta, där föräldrarna hade läst en lite knepig Bamse-serie som jag tyckte slutade lite konstigt. Och då skrev jag en fortsättning på den. Så publicerades båda två i tidningarna. Det blev en bra helhet. Och vilken var serien och hur slutade den? Det handlar om att... Jag minns tyvärr inte vad den heter nu, men det handlar om... Ursprungsserien handlar om att trillingarna blir iväglurade av några små gulliga figurer in i en underjordisk värld där det finns stora monster som ska äta upp dem. Typ, för att om inte de gulliga figurerna drar dit andra så kommer de själva att bli uppätna. Och då räddas de av Bamse, Lille Skutt och Skalman som bara tar med sig barnen och sticker därifrån. Medan de här små figurerna finns kvar där i förtrycket. Och uppätandet och allt det konstiga. Så att då gjorde jag en fortsättning om hur barnen natten efter vaknar upp för de kan inte sluta tänka på dessa gullisar. Och springer in och väcker mamma och pappa. Men vi måste rädda dem också, så gör de det. Det är en ren bagatell egentligen, men det var trevligt att skriva. Det måste vara skönt för dig som gammalt Bamse-fan att få fylla i de här luckorna. Ja, alltså jag skriver ju till stor del för barnet inom mig. Vad jag hade velat läsa. Och fylla i luckorna, som du säger. Jag har ju även skrivit ett antal historier nu där jag utforskar vargens känsloliv på ett annat sätt. Jag lät honom börja uppvakta, eller de uppvaktar varandra, han och fröken Fiffi som har skolklassen. De tycker om att umgås på fritiden och gör mycket tillsammans. Och där har jag lyckats skriva några favoriterna av den egna produktionen handlar om just hur de två gör saker tillsammans. Jag har inte låtit dem kramas extra länge, förutsatt att de gör det mellan sidorna. Men du hintar inte om det, utan det är i ditt huvud de gör det ibland. Ja, det är nog bara i mitt huvud. Jag tror inte jag har sett dem i samma... När inte tecknaren råkar vara där och fånga dem på bild. Ja, men jag vet hur det funkar i verkligheten. Mm. När man
Går och fika regelbundet och går på bio och sånt här. Ja. Sen har vi ju andra ställen där vi faktiskt hintar om sånt och låter personer sova i samma säng. Dels har vi ju Lille Skutts bror Happ och hans partner Lille Sixten som bor tillsammans med sin dotter Suddan i en stubbe. De sover i samma säng. Det skiljer vi som, jag försöker skriva lite som en sitcom. Jag har dem. Det tycker jag, de är förvånansvärt roliga att skriva om. Just för att de är så outforskade så man kan leka lite med dem. Deras personligheter är inte så färdiga som andra figurer. Nej, och det finns där med en viss rörelsefrihet också, ja. Ja, de är inte huggna i sten. Nej. Du, är det någonting som bör sägas avslutningsvis? För nu är ju det här de sista orden vi kommer att höra av Bamsepodden, åtminstone för den här gången. Vi vet ingenting om den här poddens framtid i talande stund. Är det nu man skulle ha förberett ett väldigt smart citat här? Ja. Mm. Men jag känner att min mat- och sovklocka ringer här nu. Ja. Mm. Så det är hög tid för en kopp kaffe. Nej, men då gör vi så. Vi kokar oss en kopp dunderkaffe. Jimmy Wallin, Bamseförfattare, Bamsefantast och i viss mån Bamsetecknare. Tack för att du ville höras i Bamsepodden, världens starkaste podd. Tack, det är en ära att få vara här.